Så, vi ska testa en ny trissa här. Så kör vi, vad har du, kör du Indivax eller? Vi kör Ion. Vi kör Ion. Enig Majo, vi har slipat för hand. 2000, tryck ganska hårt så vi ska få riktiga sliprepor. Så vi ska bara köra av lite snabbt, några passeringar. Med den här ultrissan och se hur fort det går. Och hur finishen blir då. Okej, okay, nu kör vi. Sen ligger den nere. Använder du den duken där uppe eller? Ja. Ja, torkar den också. Biten står där i striptease. Där. Torka först. Torka bort lite på ryggen först bara. Nu kör vi nöt med sprit också. Ja, striptease. Och lampan där då? Hur la du då? Ja, bara lysa för att se hur det ser ut. Det var svårt. Det var svårt att se så. Det är lite skillnad. Det är en jäkla hög finish alltså. Enig Majo med den nya lilla trissan där. Spritad yta. Det är ingen fusk.